Frank är ensamstående pappa till 11-åriga Anna-Sofia och den lilla familjen brukar bli ganska ensamma på julafton. Förra året var det bara dem, men i år ville Frank och Anna-Sofia ändra på det. Frank skrev ett inlägg på Facebook där han bjöd in en ensam mamma eller pappa med ett eller två barn till ett gemensamt julfirande i lägenheten i Valby utanför Köpenhamn. I inbjudan beskrev han i ord allt gott som skulle ätas och tydliggjorde samtidigt att det hela skulle vara gratis för gästerna. På kort tid delades inlägget 14 000 gånger på Facebook och mer än 13 000 personer valde att kommentera. De flesta i positiva ordalag. Men trots den stora uppmärksamheten har ännu ingen efter en veckas tid tackat ja till att fira julafton med Frank och hans dotter. Frank säger till Kvällsposten att trots att han är rädd att ingen ska komma och att Anna-Sofia ska bli besviken så ger han inte upp utan hoppas att jultomten har något gott med sig.